Du har varit med i VSK snart ett år nu. Hur har det här första året varit? Fått mycket uppmärksamhet positivt att vi sponsrar ett lokalt lag som har anor och som Västeråsarna är stolta över, även om inte man alltid kanske visar det genom att besöka matcherna, så är det grönvita, det är mycket stolthet i det. Man måste börja med elit, tror jag, för att också sen engagera de som är yngre, så att det är därför vi också engagerar oss i ungdomar i år lite mera. Vi tittar även på handikappidrott och paraidrotten som ett nästa steg. Hur ser du på Skys framtid? Jag tycker väl att det aldrig har varit så svårt att vara ung idag. Alltså det är ett mediebrus, man har internet, man har kompisar som påverkar en i skolan. Och då kanske det behövs en motvikt som till exempel idrotten kan tillföra och erbjuda. Så att det är väl det jag tycker är intressant. Sen har det här legat och vilat under pandemin ett par år nu. Så att det kändes som att vi ville vara med och bidra till att få igång det här ordentligt. Och därför också bidra till själva arbetet som görs på skolorna. Vi är nog ute efter att kunna få mätbara mål. Egentligen att kanske kunna engagera skolorna också. Att lärarna kan återkoppla till det arbetet som Stefan Lillis gör. Så att man också sen kan redovisa vad ger det här. För att då tror jag man kan bli mer inspirerad och få med flera företag och flera i Västerås stad att tycka att det här är något fantastiskt som vi gör i Västerås. Vad betyder det arbete som vi ska bland göra med Skys framtid? Att ungdomar får upp ögonen för sporten. En synonym till schysst handlar egentligen om rättvis. Att vara rättvis. Det är väl där som sporten kan göra mycket, att skapa en rättvis miljö. Där man får vara en i laget. Vad betyder hållbarhet för dig och hygienteknik? Vi tänker som så, vi tittar på transporter. Vi har inlett ett samarbete med Mälarhamnar så att vi försöker få så mycket av transporter som tidigare gick på lastbil genom Europa via då Mälaren och omlastas på pråmar så att man kan ta det hela vägen. Och det gäller även att omlasta Kina-transporter utanför Stockholm i Norvik. Det är ett sätt. Vi försöker också synka våra transporter. Vi har cirka 300 återförsäljare i landet och då har vi försökt styra dem att istället för beställa varje dag så kan de få 2 dagar i veckan, men att då samla lite mera. När vi kör ut och levererar i Västerås så kör vi också geografiskt så 2 bilar inte är på samma område. Vi utvecklar städkemikalier som också gör det enklare för reningsverken. Det är en otroligt viktig bit. Vi har fokus på plast, att all plast som vi levererar i säckar och påsar och så vidare ska vara återvunnet. Tidigare köpte vi det från Kina och nu så använder vi återvunnet material i Sverige. Vi försöker få återvunnet material i produkter som sopborstar och så vidare. Och allt trä som vi jobbar med försöker vi också ha FSC-godkänt. Alltså att man arbetar för att värna om skog och inte avverka på ett fel sätt. Jag tittar på de här 17 olika globala målen som FN har satt upp. Och det handlar ju om fattigdom, god hälsa, välbefinnande. Och det är mycket som idrotten kan göra där man kan till och med låna olika typer av sportutrustning. Sen är det 3 målen som handlar om hållbarhet av de här 17 målen. Så det är ett väldigt fokus på att redan som ung då även förstå hållbarhetens princip. Hur har du upplevt det från i ditt liv, sportens betydelse? Att det är den tiden som berikar en otroligt, att få tillhöra ett lag, att kanske testa på olika sporter. Och funkar inte i skolan så kan det funka i ett idrottslag så att man kan bygga upp en vänskap där och få rätt stöttning av vuxna.